Hej och välkomna tillbaka. Idag så ska vi kolla lite mer på investeringskalkyler och idag så ska vi kolla på hur man kan värdera ett helt företag genom att titta på företagets kassaflöden eller deras prognostiserade kassaflöden. Det kallas också att man värderar ett företag med hjälp av DCF-modellen. Så vi ska börja med att kolla på företagets resultat och se att det finns lite olika sätt att beskriva det och vad de då står för. Vi ska sedan repetera kassaflödesanalys. Det här har ni förmodligen gått igenom i redovisningen, men det är så pass centralt så att ni måste ha koll på det för att kunna värdera ett företag. Så vi tittar på det igen. Och så ska vi avsluta med att värdera ett helt företag utifrån dess kassaflöden, eller dess förväntade kassaflöden. Okej, så att här har vi en årsredovisning för H&M. Och det finns en massa olika poster. Så det här är då för H&M 2012. Så vi kan se att de har en viss... Nej, jag ska ha en penna. Ska vi se. Sådär. Ja, nej. Ja, vi kan se att de har en massa olika poster. De har till exempel, här har de en omsättningspost. De har lite kostnad för sålda varor. Och sen så, redan här så har vi det första då, resultatmåttet som kallas för bruttoresultat. Sen så kommer lite försäljningskostnader, det kommer lite administrationskostnader. Och så når vi ner till rörelseresultatet. Och efter rörelseresultatet, då tittar vi här på ränteintäkter och på räntekostnader. Och så ser vi att då har vi resultat efter finansiella poster. Sen så kommer det skatt som vi betalar på vårt resultat. Och då når vi till slut fram till årets resultat. Så att vi har åtminstone i den här årsredovisningen 4 stycken resultatposter. Och man brukar kanske börja längst ner i resultatredovisningen med årets resultat. Det är liksom det som det säger hur mycket pengar ökade aktiekapitalet med, hur mycket vinst gjorde företaget. Men ibland kan man också vilja prata lite högre upp i balansräkningen. Så då hade vi, lite ovanför hade vi resultat efter finansiella poster. Det var alltså innan vi hade betalat skatt. Så då kan man veta, okej, men hur mycket vinst genererade företaget? Och då kan man tänka så här, okej, men Sverige sänkte nyss företagsskatten. Eller, ja. Och då kanske man var mer intresserad av att kolla på resultat efter finansiella poster på tidigare år för att se hur bra kommer det gå företaget i framtiden. Eller något sånt. Man kan också titta på rörelseresultatet. Man kan ju tycka så här, ja men vadå, efter finansiella poster. Om vi betalar ränteutbetalningar, det kanske är för att vi har jättemycket lån. Men tänk om vi skulle ta och köpa upp det här företaget. Ja, och så betalar vi våra egna pengar så att vi behöver inte betala lån för det. Då kommer vi inte ha de här räntekostnaderna. Så att hur går själva rörelsen? Ja, då kanske vi är mer intresserade av rörelseresultatet istället. Och någon annan kanske tänker, ja men vi vill mest se så här, hur mycket vinst gör vi om vi ökar omsättningen. Så att hur stor är skillnaden mellan vår omsättning och vårt kostnad för sålda varor? Ja, då kanske vi tittar på bruttoresultatet. Så att det finns olika resultatposter och de beror på vad man är ute efter, vilken man vill kolla på. I den här kursen och även annars när man pratar och läser så här, då brukar man ha några andra mått också, inte bara de här, utan man brukar ha några engelska termer. Så att till att börja med E. Det står för earnings. Vi har något som kallas för EBIT som vi kommer att prata ganska mycket om. Och det står för earnings before interest and taxes. Och så har vi även EBITDA som står för earnings before interest, taxes, depreciation and amortization. Så det här är alltså, om vi börjar kolla på EBIT, då har vi vinst före räntor och skatt. Och EBITDA, då kan vi säga att de första här, earnings before interest and taxes, det är precis samma som EBIT. Och det är ganska logiskt också för att de här bokstäverna är en förkortning av vad det är man räknar med. Så att EBIT finns med i båda. Sen så har vi det här DA som då är depreciation and amortization. Och det här står för amorteringar. Eller snarare, inte amorteringar, förlåt. Det här står inte för amorteringar, utan det står för avskrivningar. Det är ganska lätt, som ni märker, att man tänker att amortization skulle stå för amortering. Men det gör det faktiskt inte, utan både depreciation and amortization står för avskrivningar. Alltså när vi skriver ner värdet, vårt bokförda värde på olika tillgångar. Och depreciation, det brukar vara avskrivningar på materiella ting. Och amortization är på immateriella ting. Det är ingenting som vi kommer gå in på nu, utan det är mer för redovisningskurser. Men bara så att ni vet att amortization är alltså inte amortering på lån, utan det är avskrivning. Okej, vad motsvarar det då i H&M's årsredovisning? Okej, då kan vi titta.
Så att vi hade årets resultat, det var ju earnings. Så att här så har vi E. Okej. Okay. Vad hade vi mera? Jo, vi hade EBIT som var earnings before interest and taxes. Okej. Okay. Ja, då får vi väl börja från årets resultat. Så kan vi se, här har vi skatter. Så det skulle vara före skatter, men det skulle också vara före räntekostnader. Eller alla ränteposter. Så att här någonstans vid rörelseresultatet så har vi EBIT. I det här fallet. Det kanske hade varit annorlunda om vi hade tittat på något annat företag. Men så som H&M ser ut så är det i alla fall där. Okej, okay. Så då har vi hittat både E och EBIT. Sen hade vi EBITDA som var typ EBIT innan man har gjort avskrivningarna. Så det skulle vara någon typ av rörelseresultat innan avskrivningar. Så vi skulle vilja vandra uppåt hit och försöka hitta den. Men här finns ingenting om, det här är inte avskrivningar. Och det här är inte avskrivningar heller som finns här. Utan de ligger någonstans här inne och vi kan inte riktigt se var. Så att vi kanske inte ens kan hitta EBIT i just den här årsredovisningen. Okej, okay. Men då kan man i alla fall säga att E motsvarar årets resultat, alltså earnings. Det är ganska självklart eller logiskt. I det här fallet så var EBIT samma sak som rörelseresultatet. Och det kanske är en rimlig tanke annars. Att det här speglar hur rörelsen har gått innan man tar hänsyn till skatt och räntekostnader och sånt där. Som egentligen bara är avkastning till de som har gett företag kapital. Okej, okay, inte skatterna, men räntor i alla fall. Och EBITDA, det skulle då vara om man kollar på rörelseresultatet men inte räknar med avskrivningarna. Eller om man har rörelseresultatet och sen lägger tillbaka avskrivningarna. För avskrivningar är ändå någon form av bokföringspost. Det behöver inte egentligen betyda att maskinen har slitits ner eller att byggnaden har blivit sämre. Utan det är så vi gör helt enkelt när vi tar ner värdet bokför. När vi bokför det värdet på våra tillgångar. Okej, men det som är väldigt viktigt att komma ihåg är det här, att om man har EBITDA och drar bort avskrivningarna så kommer man till EBIT. För EBITDA, det var ju rörelseresultatet före avskrivningar. Om jag då tar bort avskrivningarna, ja, då hamnar jag på rörelseresultatet som var EBIT. Dessutom så kommer vi i den här kursen att strunta nästan helt i räntekostnader. Det skulle kunna komma något enstaka exempel någonstans med räntekostnader. Men i stort sett så kommer vi strunta i räntekostnader och ränteintäkter. Och det betyder att det här EBIT, det var ju före räntor och skatt innan man kom till vinsten. Och struntar vi då i räntor, ja, då är det bara skatten som vi behöver ta bort för att komma fram till vinsten. Så att för att komma till vinsten så utgår vi från EBIT och tar det gånger 1 minus skattesatsen som gäller i det land vi kollar på. Och det är bara så, det är så enkelt som vi kommer fram till vinsten så länge vi ignorerar räntorna. Okej, nu ska vi titta på en resultaträkning och balansräkning och repetera lite om kassaflödet från redovisningskursen. Så vi ska börja med att titta på avskrivningar, den här posten som vi har här. Okej, vad är avskrivningar? Jo, avskrivningar, det är ju någonting som vi kan se här i resultaträkningen, att det minskar ju resultatet. Så att vi hade en försäljning, lite kostnadsålda varor, lite löner och sådär. Och avskrivningar påverkar till resultatet, så att det påverkar resultatet. Och det påverkar resultatet negativt. Om vi inte nu skulle skriva upp värde kanske. Men normalt sett så påverkar resultatet negativt. Okej. Men när vi då vill veta kassaflödet. Då brukar man ändå utgå från företagets resultat. För har vi gjort en vinst på säg så här 500 miljoner. Ja, men då är det rimligt att anta att det har påverkat kassaflödet positivt. Om man sen justerar för allting som påverkar resultatet men inte har varit något kassaflöde. Men avskrivningar, det påverkar resultatet negativt. Så det ser ut som att vi har fått in mindre pengar. Men avskrivningen är egentligen bara en bokföringsmässig post. Det är inte så att vi faktiskt har lagt ut några pengar. Utan det här är bara så här, när vi köpte maskinen, då satte vi in det på våra tillgångar. Vi tog ingen kostnad då. Och sen så skriver vi av den på flera år. Så att nästa år så kanske vi skriver av 1500. Men det är inte som att vi har betalat några pengar det här året. Utan avskrivningen är någonting som kommer, det är en kostnad så att det minskar resultatet. Utan att påverka kassaflödet. Och det betyder att när vi sen gör en kassaflödesanalys, då måste man lägga tillbaka avskrivningar. Så att avskrivningar ska inte påverka kassaflödet och därför så plussar man tillbaka dem eftersom de här har räknats bort. Okej. Så det är alltså en kostnad som uppstår av att tillgångar nöts ut. Eller det är väl i alla fall tanken. Den påverkar resultatet, men det är bara en bokföringsmässig post. Det är inga pengar som faktiskt betalas ut. Och eftersom inga pengar faktiskt betalas ut så ska det inte påverka kassaflödet.
Men när vi gör kassaflödesanalyser brukar vi utgå från resultatet och därför måste vi justera för att avskrivningarna har minskat resultatet. Okej. Okay. Nästa grej som vi ska kolla på, det är sånt här som vi kallar för till exempel lager och kundfordringar. Okej. Okay. Så nu får vi ta och titta. Det här är alltså från balansräkningen. Vi kan se att 2009 då hade vi ett lager på 500 och 2010 då har lagret minskat till 300. Vad betyder det? Okej. Okay. Nu måste vi tänka lite så här. Vi hade alltså saker i lager och nu har vårt lager minskat. Det betyder förmodligen att vi har levererat delar av det här lagret till våra kunder och att vi inte har byggt upp det lika mycket. Okej, är det bra eller dåligt för vårt kassaflöde? Ja, då måste man ju tänka till lite och tänka sig att om vi har levererat varor till våra kunder så har de förhoppningsvis betalat in pengar. Och om de har betalat in pengar, då har vi fått in pengar. Så att ett minskat lager är för oss positivt kassaflödet. Minskar vi lagret, då kommer det inte direkt att påverka resultatet positivt därför att det är en kostnad för oss när vi förbrukar lagret. Så att den kostnaden dyker ju upp då här i kostnad för sålda varor. Så att vi har fått en vinst på det priset vi har fått ut utöver lagervärdet, men sen har vi dessutom fått in pengar som då motsvarar den här lagerminskningen. Men sen vet vi ju att alla företag betalar ting direkt utan vi har kundfordringar. Så att i början på året så hade vi kundfordringar på 900. Och i slutet på året så har vi kundfordringar på 1150. Okej, men det betyder att de som vi har levererat till, vi har levererat så att vårt lager har minskat. Men samtidigt så har våra fordringar, alltså när de ska betala in pengar men inte har gjort den, de har ökat. Så att vi väntar på mer pengar nu än vad vi gjorde i början av året. Det betyder att vi har levererat till någon utan att ha fått betalt mer, eller vi har levererat mer i år än vad vi har fått för betalt för i år. Det är därför kundfordringarna har ökat. Och om kundfordringarna ökar, då är det negativt för vårt kassaflöde. Så att en minskning av lagret var positivt, en ökning av kundfordringarna var negativt. Sen kan man också kolla på räntebärande skulder. På leverantörsskulder, inte på räntebärande skulder. Och då kan vi se här att våra leverantörsskulder har också ökat i år. Okej, vad betyder det då? Jo, det betyder att vi har fått saker från våra leverantörer och inte betalat dem än. Ja, men det är också bra för vårt kapital, eller för vårt kassaflöde. Så att en ökning av skulderna är positivt, medan en ökning av kundfordringarna är negativt för kassaflödet. Men vi som håller på med finans, vi är lite så lata och orkar inte tänka på alla de här olika bitarna. Så vi brukar sammanfatta det här med ordet rörelsekapital. Så att vi använder rörelsekapital som ett samlingsnamn för bland annat kundfordringar och lager, men även andra poster. Och tanken då är att om rörelsekapitalet ökar, då betalas pengar ut utan att det påverkar resultatet. Så att om till exempel vårt lager ökar, det kommer inte vara negativt för vårt resultat. Vi byter bara en tillgång kassa mot en annan tillgång lager. Men eftersom kassan minskar så har vi uppenbarligen betalat ut pengar. Så att en ökning av rörelsekapitalet är jämförbart med att vårt kassa minskar. Medan om rörelsekapitalet minskar, kanske säljer av lagret, ja, men då får vi in pengar. Så en minskning av rörelsekapitalet är då positivt för oss. Men det som är viktigt här är att vi bryr oss egentligen inte om det faktiska värdet på lagret eller faktiska värdet på rörelsekapitalet. Utan det som spelar roll för oss är, har det ökat eller har det minskat? Det är förändringen som är det viktiga. Och en ökning, det är negativt i kassaflödet. En minskning, det är positivt. Det är så vi gör. Och också värt att nämna att vi brukar förkorta rörelsekapital med RK. Bara för att få lite mindre plats när vi skriver upp saker. Bara så att du vet, så kommer det upp en så här RK-kolumn eller rad. Då betyder det rörelsekapital. Okej. Okay. Vi har en till viktig grej att göra. Nämligen investeringar. Om vi tittar här på maskinposten, en av våra tillgångar. Då kan vi se att 2009 så hade vi tillgångar på 4000. Och 2010 så har de ökat till 4500. Okej. Okay. Varför ökar värdet på våra maskiner? Jo, förmodligen så har vi köpt in nya maskiner. Okay. Så här ser det ut som att ökningen är 500. Okay. Kanske vi har gjort investeringar på 500 kan man tänka. Ja, fast riktigt så enkelt är det inte. Man får inte glömma bort de här avskrivningarna. För det här var värdet i början på året, 4000. Och så har vi minskat värdet när vi har skrivit ner värdet på dem med 1500. Så att vi hade 4000. Nu har vi 4500. Trots att vi har minskat värdet med 1500. Det måste betyda att investeringarna måste ha varit på 2000. Okej, okay. Hur vet jag att det var just 2000? Jo, för det ska dels vara värdet idag. Minus värdet i början av året. Men sen ska vi också dra bort avskrivningarna.
förlåt, lägga till avskrivningarna. För att vi har ju minskat värdet härifrån hit. Oj, det var inte så snyggt. Vi har minskat värdet härifrån hit med 1500. Det betyder att investeringen måste ha täckt dels den minskningen och den här ökningen på 500 som vi hade här. Så att investeringarna det här året var faktiskt på hela 2000. Okej. Hur påverkar investeringar kassaflödet då? Jo, vi köper en maskin och vi betalar för den. Det är uppenbarligen pengar ut. Påverkar det resultatet? Nej. Utan det man gör är att man byter en tillgång kassa mot en annan tillgång, i det här fallet maskiner. Så att vi förlorar 2000 i kassan men vi får maskiner för 2000. Och totalt sett så kommer tillgångarna vara de samma. Så att vi har ingen resultatpåverkan. Och det handlar ju om det här med avskrivningarna. Vi vill inte ta hela kostnaden för maskinen nu. Därför att vi använder ju maskinen under förmodligen flera år. Och då skriver vi av den lite grann i taget. Så att kostnaden uppstår först här. Medan investeringar däremot är en kassaflödespost. Den påverkar kassaflödet negativt. Så att har vi gjort investeringar, då måste vi dra bort det från kassaflödet. Okej, okay. Så det är till exempel när vi då köper maskiner eller fabriker eller bygger ett hus eller vad som helst. Och när vi genomför investeringar, vi betalar ut pengar, men det påverkar inte resultatet. Därför måste vi justera det för det när vi gör en kassaflödesanalys. Okej, okay. Då ska vi beräkna kassaflödet. Och vi kommer göra så här att vi utgår ifrån årets resultat E. Okej, okay. Men vi visste ju också att E var samma sak som EBIT gånger 1 minus 1, S. Det är alltså i den här kursen som det är så, för att vi struntar i den här ränteposten och bryr oss bara om att om skatten, oftast i alla fall. Så att drar vi bort skatten från EBIT, då kommer vi fram till E, så som vi jobbar. Okej, okay. Vi utgår från resultatet. Sen skulle man lägga tillbaka avskrivningarna, så man skulle plussa på avskrivningarna. För de har ju minskat resultatet utan att ha påverkat kassaflödet. Så att utgå ifrån resultatet, då har vi underskattat hur mycket pengar vi har fått in med avskrivningarna. Men vi måste samtidigt dra bort investeringarna. För de är precis tvärtom mot avskrivningarna. Där har vi betalat ut pengar, men det är ingenting som syns i resultatet. Så att investeringarna är negativt för kassan, men det märks inte i resultatet. Så skulle vi bara ta resultatet så skulle vi underskatta överskatta hur mycket pengar vi fått in om vi inte tar hänsyn till investeringarna. Och det sista var att vi ska dra bort ökningen av rörelsekapitalet. Sker en minskning, ja, då får vi helt enkelt öka kassaflödet istället. Så att vi kallar företagets fria kassaflöde för FCF som står för Free Cash Flow. Och formen kommer då se ut så här utifrån vad vi nyss sa. Vi utgår från resultatet E som man kunde skriva som EBIT gånger 1 minus S. Sen tar vi plus avskrivningar som jag förkortar med avskrivning. Vi tar minus investeringar och vi tar minus en ökning i rörelsekapitalet. Och är det en minskning då är det ett plus här istället, det blir minus minus. Men vi visste ju också att EBIT var samma sak som EBITDA minus avskrivningar. Men då kan man tänka att här har vi minus avskrivningar och här har vi plus avskrivningar. Så då kanske de skulle kunna ta ut varandra. Ja, inte riktigt. Men det finns en variant på formen som ser ut så här. Man utgår från EBITDA istället. Gånger 1 minus skatten. Och sen så tar man faktiskt fortfarande plus avskrivningarna, men gånger skattesatsen den här gången. Men man tar fortfarande bort investeringarna och minus en ökning av rörelsekapitalet. Okej, okay. Den här lilla biten här, plus skattesatsen gånger avskrivningarna, den kan eventuellt verka lite märklig. Och jag tänker faktiskt inte gå in på exakt varför det ser ut som det gör nu, utan det kan vi ta på någon av räknestugorna om du vill. Men jag kan säga att det här kallas för en skattesköld. Och man kan tänka så här att avskrivningarna påverkar resultatet men inte kassaflödet. Så därför borde vi egentligen ignorera dem. Men det är inte riktigt så lätt. I och med att avskrivningarna minskar resultatet så betyder det att vi har ett lägre resultat som vi betalar skatt på. Så att på grund av avskrivningarna så betalar vi lägre skatt. Och räknar man då på ett resultat mot innan avskrivningarna,
Ja, då överskattar man skattekostnaden. Och då får man göra så här att man räknar bort skatteskälden. Så att nu fick ni en liten förklaring. Men det har i alla fall inte visat att de två är exakt samma. Det kan jag göra på någon räknestuga. Okej. Nu ska vi då gå in på hur man värderar ett företag utifrån kassaflödena. Som ni säkert minns från våra finansiella beslut så tittar vi på kassaflöden när det gäller värderingar. Ska vi värdera om en investering är bra så räknar vi ut nuvärdet av alla dess kassaflöden som den genererar. Det här gäller även företag. I alla fall i den här modellen. Företags kassaflöde är det vi kallar för FCF, Free Cash Flow. Och värdet på företaget ska vara nuvärdet av företagets samtliga kassaflöden. Okej, det här är ganska viktigt att man pratar om samtliga. Hur länge lever ett företag egentligen? Ja, jag vet egentligen inte. Jag har ingen aning om hur länge H&M kommer att fortsätta existera. Men jag kan i alla fall inte säga att det bara är 10 år eller bara 20 år. Och eftersom jag inte vet det så kan jag lika gärna anta att det kommer leva för alltid. Jag har ingen bättre gissning än så. Och det kan ju verka lite konstigt att vi antar att något ska hålla på för all framtid. Det är inte så jävla troligt. Men det spelar inte så stor roll. Det är egentligen bara de första 50, kanske 60, 70 åren i våra beräkningar som kommer ha någon som helst effekt på vårt resultat. Så att om vi sedan räknar med 50 eller 500 år, det kommer inte ens ha 1% skillnad på vårt slutvärde. Så att för att förenkla för oss själva så kommer vi låtsas att det kommer leva för alltid. Och det är helt enkelt så att vi har inte en bättre gissning. Så att när vi ska räkna företagets samtliga kassaflöden ska vi alltså räkna med kassaflöden för all framtid. Okej, vi kommer tillbaka till det. Här ser vi då ett exempel på hur det skulle kunna se ut när man gör en prognos för ett företag. Så att år 0 här, det betyder egentligen idag. Och år 1 är alltså ett år från nu. År 2 är två år från nu och så vidare. Så att vad vi egentligen har är en prognos för hur ett företag kommer att prestera under de närmaste 5 åren. Så att vi har ett mått på vad EBIT kommer vara under år 1, 2, 3, 4 och 5. Vi har en prognos över hur stora våra avskrivningar kommer vara under de här 5 åren. Och vi ser även vad vi tror att rörelsekapitalet kommer att utveckla sig till. Så att kom ihåg att när vi kollade på kassaflödet så var vi intresserade av ökningen. Så att mellan år 1 till år 2 till exempel så har det ökat med 5. Mellan idag och nästa år så har det ökat med 10. Mellan år 2 och år 3 har det ökat med 5 och så vidare. Och vi har även prognoser på hur stora investeringar företaget skulle kunna göra. Så att här kanske det är rimligt att anta att alla siffror är miljoner kronor eller något liknande. Men det är i alla fall en bild på hur en prognos skulle kunna se ut. Så att vi ska värdera ett företag och vi kallar företaget för Manskär, Båt och Kanot AB. Och företagsledningen har gett oss de här prognoserna på föregående tabell. Så att vi ska försöka beräkna ett rimligt värde för det här företaget utifrån de prognoserna. Men det här var ju bara för de första 5 åren. Och vi vet ju att man ska ta hänsyn till hela företagets livslängd som vi antar är för alltid eftersom vi inte har någon bättre gissning. Så då måste vi veta vad som händer efter år 5. Okej. Men då har de sagt att vi tror att betalningsflödet år 6, det vill säga kassaflödet år 6, är 50 det året. Och därefter så tror vi att det kommer växa med 4% per år. Okej, så då har vi i alla fall en idé om hur mycket vi ska växa med därefter. Okej. Dessutom så vet vi att företagets VAC, det är den kalkylräntan vi ska räkna med. Den beräknas uppgå till 10% efter skatt. Ja, det är skönt. Den är efter skatt. Vi behöver inte ta hänsyn till någon skatt. Och så har vi att skattesatsen är 30%. Om vi ska värdera företaget idag, det vill säga vid tidpunkten 0. Och då finns redan i rörelsekapitalet på 50 som vi såg tidigare. Det fanns redan i företaget. Okej, hur ska vi göra det här då? Ja, vi sa ju det att när det gällde värderingar så utgick vi från kassaflöden. Det är alltid kassaflöden. Okej. Så det betyder att vi behöver räkna ut kassaflödet för alla de här 5 åren. Kassaflödet år 6 var givet och vi visste vad tillväxten i det förväntades vara. Så att då kan vi utgå från det sen. Men vi börjar då med att beräkna kassaflödena för de enskilda åren. Så vi ska fylla i den här kolumnen längst ner. Okej. Så om vi börjar med kassaflödet år 1. Okej, då behöver vi egentligen bara veta värdena för år 1 och vad rörelsekapitalet var året innan. Så vi repeterar lite här uppe att kassaflödet kunde man beräkna som EBIT gånger 1 minus skatten plus avskrivningar minus investeringar minus ökning i rörelsekapitalet. Okej. Okay. Så vi börjar väl helt enkelt och bara fyller i de siffrorna som vi har. Så kassaflödet år
1. Vi kan notera det med en etta här nere. Det är alltså EBIT som vi tar härifrån då. Det är 100. Gånger 1 minus skatten. Och skatten hade vi här. Så gånger 1 minus 0,3. Plus avskrivningarna. De var 10. Minus investeringarna. De var 25. Och sen så ska vi ta minus ökningen av rörelsekapitalet. Okej, då får vi titta här. Om vi går från år 0 till första året. Hur mycket ökar det med? Jo, ökningen är 60 minus 50. Det vill säga 10. Det är en positiv ökning. Alltså skulle vi ta minus här. Okej, så vad blir det här kassaflödet då? Jo, det blir så mycket som 45. Ja, men perfekt. Då kan vi fylla i kassaflödet för år 1. Okej, ja men bra. Då har vi gjort det. Så att nu är vi klara med kassaflödet för år 1. Då kan vi kolla på år 2 och så gör vi precis samma grej. Okej, så att man skulle utgå från EBIT. Som här är 130. Ja, just det. Nu gör vi den här indexeringen. Så det här är kassaflödet för år 2. Man utgår från EBIT som är 130. Tar gånger 1 minus skattesatsen. Som var 30%. Sen tar vi plus avskrivningarna. Minus investeringarna. Minus ökningen av rörelsekapitalet. Och ökningen är 65. Minus 60, det vill säga hur mycket krävs för att det ska öka från 60 till 65. Det är 5. Då tar vi minus 5 här. Och räknar vi ut det här så blir det 68. Kan vi fylla i det här. Och så här gör man då för år 1, för år 2, för år 3, för år 4 och för år 5. Men nu tänker jag att har jag visat för 2 år så kan ni säkert själva räkna ut för de övriga 3 åren. Så jag har bara fyllt i tabellen här. Och då kan vi se att kassaflödet år 2 var 68 som jag sa. För år 3 är det 84. För år 4 är det 88. Och för år 5 så är det 98. Okej. Den här tabellen tycker jag är lite jobbig att läsa just nu. Så att nu skulle jag ha ritat upp en tidslinje. Och anledningen till det är att nu har vi räknat ut kassaflödena för alla åren. Vi vet det för år 1, 2, 3, 4, 5 och även för år 6 och sen. Men och nu hoppas jag att ni kommer ihåg att vi alltid vill ha jämförbara termer. Och vi pratar ju om pengars tidsvärde. Så att ett kassaflöde på 98 år 5 är inte så lätt att jämföra med ett kassaflöde på 45 år 1. För de kommer inte vid samma tidpunkt. De som kommer vid år 1 kan vi investera och få avkastning på i flera år innan vi kommer till dem som vi får år 5. Så att vilken av dem är egentligen störst? Nej, då behöver vi räkna om allting till ett nuvärde. Och ska man göra det, då är det ganska bra att ha en tidslinje för att ta koll på att man verkligen tar in alla olika åren. Okej, och när man räknar nuvärdet då behöver man en VAC. Så att vi utgår från här att företagets VAC beräknas uppgå till 10%. Och vi vet att betalningsflödet år 6 var 50 och därefter skulle växa med 4%. Okej, men då ritar vi väl upp en tidslinje helt enkelt. Så att här har vi kassaflödet år 1. Här har vi kassaflödet år 2. Här har vi kassaflödet år 3. Här har vi kassaflödet år 4. År 5, år 6 och sen så finns det en massa som fortsätter hitåt, även om vi inte ser dem just nu. Okej, men vi ska börja med de första 5 åren. Okej, varför ska vi börja med dem? Jo, men det är för att vi måste ta dem för sig. För här ser vi inget tydligt mönster. Det är inte så att de ökar alltid med 13 varje år eller alltid i samma. Eller att de ökar med någon specifik procentsats, utan först går det från 45 till 68, det är en ganska stor ökning. Sen är det från 68 till 84, det är en ganska stor ökning. Sen är det 84 till 88, det är en ganska liten ökning och så där. Så det finns ingen konstant tillväxt. Det betyder att vi måste räkna med nuvärdesfaktorn på alla. Så att om vi börjar med år 1 så vill vi flytta den till idag. Nu kanske ni inte ser det här, men vi vill alltså flytta den till idag. Vi kan kalla det här för tidpunkt 0. Okej. Okay. Så då börjar vi med att beräkna nuvärdet av kassaflödet år 1. Så skriver jag nuvärdet med en sån här parentes och sen skriver då betyder det att jag räknar nuvärdet utav det som står här inne. Hur gör man det då? Jo, man tog 45 som var kassaflödet gånger nuvärdesfaktorn 1 genom 1 plus räntan. Den hade vi här, det var 10%.
upphöjt i antalet år. Så att hur många år flyttar vi tillbaka? Vi flyttar den från 1 till år 0. Det är alltså 1 år tillbaka. Okej. Okay. Vad blir då det här, kan man fråga sig. Jo, då blir det här 45 gånger 1 genom 1,01 upphöjt till 1. Och det är så mycket som 40,91 om jag avrundar till 2 decimaler. För år 2 så gör vi på motsvarande sätt. Vi räknar ut nuvärdet av kassaflödet år 2. Det är lika med 68 gånger 1 genom 1 plus 0,1 upphöjt till 2. Okej, vad blir då det? Jo, då blir det 56,20, återigen om vi avrundar till 2 decimaler. När jag räknar det sen så kanske man inte ska avrunda tentan, men nu kan vi i alla fall göra det. Och återigen, nu tar vi den här 68 och vi flyttar den till idag. Vi ska göra samma sak med kassaflödet år 3. Vi ska flytta det till idag. Så nuvärdet av kassaflödet år 3 är 84 gånger 1 genom 1 plus 0,1 upphöjt till 3. Räknar vi ut det. Så visar det sig att det blir 63,11 avrundat till 2 decimaler. Nuvärdet av år 4, alltså den här 88, som jag också vill ha till idag. Den är då 88 gånger 1 genom 1 plus 0,1 upphöjt till 4. Och det blir då 60,11 om man avrundar till 2 decimaler. Och till sist så tar vi då för år 5 och räknar nuvärdet av det kassaflödet. Det blir då 98 gånger 1 genom 1 plus 0,1 som är räntan upphöjt i antalet år som var 5. 98 gånger 1 genom 1,1 upphöjt i 5. Nu ska vi se. Och det blir då 60,85 om vi avrundar till 2 decimaler. Så då har vi räknat ut nuvärdet för samtliga de första 5 åren. Och det enda vi har kvar nu är kassaflödet år 6 och för all framtid framåt. Okej, vi kan sammanfatta det i en tabell som bara tar med de här relevanta. Så vi har räknat ut kassaflödet för år 1 till 5. Och nu har vi år 6 och resten framåt att räkna ut nuvärdet av. Okej, så då är vi nästan framme. Vi har bara en liten bit kvar och det är ett oändligt antal år. Det är inte så mycket, eller hur? Nej, men vi har redan lärt oss en metod för att räkna ut nuvärdet av en oändlig följd om den växer med en konstant tillväxt. Så att nu tittar vi alltså på år 6 och framåt. Och då använder man den här formen som säger att nuvärdet är kassaflödet som kommer år 1 gånger 1 genom räntan minus tillväxten. Och så kan man parentes här bara. Men det här kräver, för att vi ska hamna i nuvärdet, så krävs att det första kassaflödet kommer om ett år. Okej, vad betyder det här egentligen? Jo, det är som med alla nu-summefaktorer. Om ni kommer ihåg det, så när vi räknar ut nuvärdet av en enda betalningsföljd så summerar vi ju nuvärdet av samtliga. Så det är en nu-summefaktor. Och en nu-summefaktor, den kommer alltid flytta oss till året före. Inte längre bak än ett år, utan bara ett år bakåt. Så att använder vi den här formen, då kommer vi att hamna i år 5. Och det räcker inte, utan vi måste egentligen flytta oss tillbaka. Men det är i alla fall en början. Och sen när vi är i år 5, då kan vi ta oss den sista biten. Så att vi kan börja med att ta fram, inte nuvärdet, men vi kommer ändå kalla det för nuvärdet, bara att det blir ett annat år. Så nuvärdet av kassaflödena från år 6 till oändligheten. Den här liggande åttan betyder att man går från år 6 och hela vägen in i all oändlig framtid. Nuvärdet av det får vi genom att vi tar kassaflödet år 6, som vi hade här, det var 50, gånger, alltså enligt den här formen då, 1
genom räntan på 0,10 minus tillväxten på 0,04. Så gör vi det, så får vi fram vad värdet är i år 5s värde. Och det visar sig att det blir 833,33. Och det är då väldigt viktigt att nu har vi bara hamnat i år 5. För att flytta den från år 5 till idag så gör vi ett nytt hopp. Då till idag. Så jag har noll här. Och det gör man med nuvärdesfaktorn. Så att för att verkligen få nuvärdet då tar vi det här loppet på 833,33 gånger nuvärdesfaktorn 1 genom 1 plus räntan på 0,10 upphöjt i antalet år vi flyttar. Vi flyttar från år 5 till idag, så vi flyttar med 5 år. Och det här blir lika med 517,4 om vi har bara en decimal. Så det här är alltså nuvärdet av kassaflödet från år 6 och för all framtid, för all evig framtid. Okej. Så nu har vi räknat nuvärdet för år 1 till år 5 och från år 6 och resten av tiden. Så då har vi täckt samtliga år som är kvar för det här företaget att leva. Och företagets värde får vi genom att helt enkelt summera dem. Så att det är väl bara att göra det. Vi tar 40,9 plus 56,2 plus 63,1 plus 60,1. Jag har tagit från år 1, från år 2, från år 3, från år 4 plus 60,9 från år 5 plus 517,4 från år 6. Och summerar vi alla de här så får vi fram att värdet på det här företaget är 798,6. Och det kanske var miljoner kronor eller något sånt. Så att det här är värdet på hela företaget utifrån kassaflöden. Och nu kan vi då fundera på, okej, men vem är egentligen som äger det här företaget? Så att, okej, då får man tänka så här, vilka är det som har gett pengar till dem? Så vilka är det som ska få pengar från dem? Jo, dels så har vi aktieägarna. De har investerat företaget, de har startat företaget och satt in sitt eget kapital där. Men sen har vi också långivare som har lånat pengar till företaget som också vill ha en del av dess kassaflöden. Så att det här värdet som vi har räknat ut, det kallar vi för EV. Det står för Enterprise Value eller företagets värde. Och företagets värde är alltså summan av värdet på skulderna, marknadsvärdet och marknadsvärdet på eget kapital. Så att Enterprise Value eller företagsvärdet är skulder plus eget kapital. Och skulle jag nu vilja veta vad till exempel aktiekapitalet är värt av de här. Så att jag vet att jag har ett företag som är värt nästan 800 miljoner kronor. Men jag vill veta hur stor del äger aktieägarna. Ja, då får jag helt enkelt ta företagsvärdet, Enterprise Value EV, minus skulderna på det. Så hade skulderna här varit, säg att de är lika med 200. Då hade vi haft 798,6 minus 200. Och då hade alltså E varit lika med 598,6 i det här exemplet som vi precis hittade på. Så att det är helt enkelt på hur stora skulderna är, hur mycket av företagets värde som tillfaller aktieägarna. Okej, så för att sammanfatta, vi har gått igenom lite olika resultatmått. Vi har EBITDA som är rörelseresultat före avskrivningar. Vi har EBIT som är rörelseresultatet. Och eftersom vi struntar i räntekostnaden och de finansiella posterna så var EBIT gånger 1 minus skatten samma sak som årets resultat. Och det förkortade vi med E. Vi har också gått igenom hur investeringar påverkar kassaflödet. Vi har gått igenom hur avskrivningar påverkar kassaflödet. Och då var det så att investeringar var negativt i kassaflödet utan att påverka resultatet. Så att då skulle man dra bort dem från kassaflödet. Eller från resultatet. Medan avskrivningar påverkade resultatet negativt utan att vara en kassaflödespost. Så att de skulle man lägga tillbaka. Men det var också så att avskrivningar hjälper oss för att de minskar skatten vi betalar. Vi fick en skatteskäld. Och sen så har vi rörelsekapital som då var ett samlingsnamn för till exempel kundfakturer och lager. Och det kallade vi då för att om rörelsekapitalet gick upp, då var det negativt i kassaflödet. Om det minskade så var det positivt.
Företagets kassaflöde kallas för FCF eller Free Cash Flow. Och vi beräknade det med den formen som vi såg tidigare. Och det var då EBIT gånger 1 minus skatten plus avskrivningar minus investeringar minus en ökning av rörelsekapitalet. Och företagets värde kan beräknas som nuvärdet av företagets samtliga fria kassaflöden. Inte bara de åren som jag prognostiserat för utan också för all framtid. Okej, det var allt för den här gången. Så att jag tackar för mig och hoppas att ni nu kan värdera alla företag i hela världen. Nej, kanske inte. Men i alla fall något i den här kursen.